Ruff. Aye, aye. Action Packy Soundboy. Ja! Inkommer till en kalla Röffe Ruff och Kapten Röd. Kalla på begravningsentreprenör. För jag har kommit där. Pustervik stå upp. Göteborg stå upp. Släng en hand rakt upp. För Axxionpack mördar vad som helst på ett klubb. Ja. Kan inte dissa något jag inte känner till så. Jag googlar namnet för att se vilka ni är. Här är allt jag fan. Wow. Jag orkar Ola Salos band. Kan inte klaga på vår hospitalitet för. Vi skickar hemmer i små prydliga paket med paljetter på. Små gulliga rosetter på som era agenter på. Är det krig du vill ha? Axxionpack, de är redo. Får soundboy och konvertera till emo. Vi sparar oss lite tid. Här har du en spade, vila i frid. Att mörda soundboys är vår specialitet. Vilket vapen Peggy väljer i en teknikalitet. Soundboy blir dumpad i Göta kanal. Medans Axel putsar upp sin pokal. Pustervik stå upp, Göteborg stå upp, släng en hand rakt upp. Axxionpack mördar vad som helst på en klubb. Så Pustervik stå upp, och ni där bak stå upp.